hur de finns i naturen. Och båda de här är väldigt, väldigt viktiga när det gäller att för växter och djur att leva. Jag har skrivit koldioxid här. Ni ser, här har jag ett litet djur, en liten kanin, och här har vi en växt. Här står det koldioxid, och var kommer koldioxiden ifrån, tror ni här? Om vi nu ska titta här, är det någonting som kommer ut ur någon av de här eller kommer det in i någon här? Vad säger ni? Ut ur djur. Ja, när vi andas så kommer ju koldioxiden ut ur våra näsa eller mun. Och det, så gör det med alla djur. Och vad är det växterna behöver för att kunna leva? Va? Koldioxid. Ja, det måste de ha, för annars kan inte de bygga upp sin växt. Så, och det här är väl jättebra. Att det djuren vill bli av med, det är det som växterna behöver för att leva. Så det finns ett samband här mellan växter och djur. Hur är det med vattnet då? Ja, det kan man naturligtvis dricka, men om du tänker oss en kanin så kan det ju faktiskt komma ut vatten på ett olika sätt. Och det är det som växterna behöver också. Sen måste vi naturligtvis en kanin dricka också, men det finns ett samband så här också. Så växterna, för att kunna leva, de behöver koldioxid och de behöver vatten. Då kan man skriva formen så här, koldioxid och vatten blir till någonting. Men vad är det då som växterna bildar? Ja, vänta, vi kan börja så här, titta. Vad är det för någonting som kaninen äter? De äter växter, va? De äter bladen. Och vad är det man får i sig då? Vad består blad av? Ja, man kan säga att det heter cellulosa. Och det kommer vi där, och det är det som jag behöver ha för att leva. Vi kommer tillbaka till det här och se vad cellulosa är för någonting. Vi måste gå tillbaka till den här, för att det här cellulosa, det är uppbyggt av ett ämne som är väldigt viktigt i naturen. Som gör att allting egentligen kan, allting bygger nästan kring det. När det gäller växterna. Vad är det växterna bildar av det här? Har ni någon gång hört det? Ja. Av de här två, koldioxid och vatten, så bildas det något som ser ut så här. Vad kan det vara? Vi kan räkna här, hur många kolatomer finns det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då kan man skriva så här, C6. Hur många väten finns det? Det ska vara 12. Och så finns det syren, då ska det också finnas 6 stycken. Så där ser det ut. Vad kan det här vara? Jo, det heter glukos. Socker alltså. Druvsocker. Har ni säkert sett i böckerna också. Det är samma namn. Det är samma druv. Och vad får man av druvsocker? Ni som idrottar. Ja, det bygger upp alla kolhydrater. Man får energi av det. Va? Det är väldigt energirikt. Men var kommer energin ifrån då? Hur har det kunnat komma in en massa energi? Det är inte jättemycket energi i de här två. Solen, ja precis. Det lyser. Man brukar skriva så här, det kommer solljus. Solljus. Och då bildas det här. Är det något mer tror ni som bildas? En glukos. Ja. Syre. Ja. Det som bildas också är att det kommer en liten biprodukt här som heter syre. Och det är väl precis det som den här kaninen behöver för att leva, va? Så det som är avfall för växterna, syret, det är det som djuren måste ha för att leva, och det som är avfall för djuren, koldioxiden, det är det som växterna måste ha för att leva. Och på så sätt sitter växter och djur ihop jättetajt när det gäller de här kemiska processerna som styr oss.
Och då kan man se här, när man gör en sån här formel så måste man se att det finns ju jättemånga fler. Alltså det är inte bara en koldioxid som kan bygga det här, man måste alltså ha flera koldioxid. Och då är det så här, man tar 6 stycken koldioxid och 6 vatten och då skriver man det så här framför formeln. Då får man rätt antal. Det ska ju vara lika mycket kol på den här sidan om tiden som det är kol där. Och lika mycket väten och syre. Men sätter man till det, då förstår ni att 6 vattenmolekyler och 6 koldioxidmolekyler, det bildar en sån här glukosmolekyl. Och då, en sån här brukar man oftast skriva på det här sättet. Som en liten, ni ser det är ju som en liten, om man tittar så den här, i mitten här så är det som en liten sexkant så här va. Så när man skriver dem i läroböckerna eller olika, när man ska göra lite enklare så skriver man oftast en glukosmolekyl så där. Och som jag kommer visa sen lite senare också det här, om man sätter ihop många sådana här i en lång, lång, lång rad. Så det blir så här. Och så kan man göra en lång, lång, lång rad här. Då har man fått ett ämne som heter cellulosa. Och det är det som finns i bladen. Så bygger det upp bladen och stammarna och allting. Och det är det som växtätarna äter när de ska få sin mat. Och när de äter det och bryter ner cellulosan, då bryts den ner till socker. Och sen då? Då får man energi av det här i ett djur. Jo, då är det så här. Då finns det en process. Nu suddar jag här för att det ska synas. Om den här går åt det här hållet, som jag har skrivit här, då kallas den för fotosyntesen. Där. Men när djuret får i sig en sån här, den äter cellulosan, den bryts ner och så blir det glukos i blodet. Då går blodet ut till alla celler och där tar den in syre och så går reaktionen åt det här hållet istället. Att socker och syre blir till koldioxid och vatten. Och vad som händer då är att energin som fångades i den här första processen, den här solljusenergin som fångades där, den kommer ut i kroppen hos djur som energi att kunna röra sig. Spela fotboll, innebandy eller idrott eller vad det nu man använder när man gör när man rör sig. Då frigörs den här solenergin, men i så små portioner så att kroppen kan ta tillvara den. Och vad heter den? Förbränning. Förbränning. Förbränning kallar man det. Det finns ett annat ord också. Cellandning. Cellandning. Alltså när reaktionen går åt det hållet, då heter det en cellandning. Så det som sker i cellerna, i djuren, det är fotosyntesen baklänges kan man säga. Det som sker i växterna, det är cellandningen baklänges. Alltså de hänger ihop. Cellandning och fotosyntes är två processer som hänger ihop och som gör att det ena att man kan fånga energin och i den andra att energin kan portioneras ut i kroppen i små portioner.